Du tror at krig ikke angår deg? Det trodde jeg også. Mine damer og herrer, ta vel imot Sonja Wigert! Pågår det denne krig? Tyskarna kartlägger den svenska kusten för att kunna ta reda på hur de ska kunna invadera oss också. Istället endte jag upp med en roll jag aldrig hade trodde jag skulle spela. Sonja Wigert. Populär, folkkär I Norge efter flera roller på film och teater. Your singing was amazing tonight. Hennes status, hennes kontakter, inte minst hennes talang gör Sonja Wigert unik I mina ögon. Jag kommer från den svenska militären. Svenska militären? Ja, jag har verkligen en talang att kunna vara någon annan än mig själv. Sverige behöver det. Har vi klart det? Vad är det jag ska göra? Josef Terboven, underskatta honom inte. Han verkar charmerande och till och med mänsklig. Men glöm inte att du har att göra med en person som drivs av sin nazistiska ideologi. Warum sind Sie hier? Ich bin hier, weil ich beim letzten Mal keine Gelegenheit dazu hatte. Wie meine kleine Spione. Ich glaube, ich kann froh, nur mal lita von mir. Don't tell anyone about this. Du må velge hvilken side du står på. Vi har anledning att tro att en I våra egna led inte är helt lojal. Hitta läckan. Varför inte använda er ungerska älskare? Was weiß denn eine Schauspielerin schon vom Krieg? Ich bin auf ihrer Seite. Sie müssen meine Worte glauben.